Bet 2014. De har nu 100 meter kvar till ombildning 2. Ett spår trappelopp. Det här är inget. Ja, det är inte helt lätt naturligtvis, men vi har alltid laddat upp så lite grann. Det kommer att få hemma seger! Solvato! Hejsan på er och varmt välkomna till Travkött, podcasten som pratar trav. Vi pratar Åby nästan enbart. Det är jag som heter Kristoffer Jakobsson och bredvid mig så står Sören Englund. Hej Sören. Hej på dig, hej. Hur mår du? Ja, jag mår ganska bra idag. Du hade huvudvärk eller så? Ja, det var sånt där konstigt, du vet, zigzag-syn. Vad kallar du? Ja. Nu kommer alltså ljudtekniken in som tredje part i podden. Ja, visst. Men han berättade något för mig för ett tag sedan om det, att han hade problem med det. Ja. Sören och jag, vi kollade faktiskt på V75 ihop. Det var ju jättepott och jätteomsättning och det var jättemycket av jättemycket. Sören gjorde ett andra system. Vi flög på Nadal Broline enbart. Ja, den trodde jag ju på. Det var galet, men det är inte mycket att göra åt. Någon måste man tro på. Nej, det var inte helt fel. Nej, jo, resultatet blev ju fel. Ja, 2400 kronor tillbaka, ish, i alla fall. Så det var en trevlig grej. Vi hade ju onsdagstrav på Åby förra veckan. Jäklar, vilken hög sportslig klass det var, tycker jag. Absolut. Den där Illuminati. Ja, den är strålande bra. Och det här hade jag ju det snacket att den var väldigt bra. Jo, men alltså så bra. Men du hade inte riktigt räknat med det. Låg 14 över tre varv. Det tycker jag man inte bara gör hur men som den helst. Hade ju visst, den hade ändå visat 14-8 voltstart gången innan. Och det är ju samma som 14-3 auto. Eller till och med något bättre. Drar du alltid bort 5 tiondelar i nästan en sekund kan du dra. Men i 3-1 har det inte så stor betydelse just med autostarten där. Men att den kommer att gå snabbare. Om det blir körning på det viset, det vet man ju. Men nu körde ju Joakim väldigt hårt sista 1000 och sista 1400. Tror jag det är 11,6, 1400 och 11,1 sista 1000. Så den ökar hela tiden. Den var helt strålande bra. Vi har ett mycket intressant kvallopp. Ja, du tänker på finska derbyvinnaren dyker upp. Benjamin Evo precis, som har haft en fraktur i ett ben. Den har väl varit hos Kristina Medin för rehabilitering länge där. Simträning tror jag. Precis. Sen har han druckit mycket mjölk också så skelettet blir starkt och hårt kanske. Han ska ut i ett kvallopp. Det är ett små trevligt kvallopp i övrigt dricker också. Dricker en hästmjölk? Nej, men man brukar säga det att man ska få starkt skelett genom att dricka mycket mjölk. Ja, det är inget fel att snacka så. Men Robert Berg har en tvååring också som man blir ju lite nyfiken på den. Indusone AB äger Kadett CD bland annat. Det känns som de köper bra hästar. Go Go Gaga på ett Orlando Vici mödrarna. Power heter hästen. Nu har inte jag sett Bergans tvåringar i träning på jättelänge. Har du sett dem sista månaden? Vad han är nere på för tider? Ja. Vad har du sett som bäst då? Kommer du ihåg det? Vi säger inte, för jag ska spela dem själv. Okej, det är mycket bra tanke. Spela dem själv. Mycket bra tanke. Lägg allt vid sidan. Tala aldrig om att Don Conjo är jättebra häst. Säg att han är skitdålig istället. Det är mycket bättre. Jag ska vara ärlig och säga, jag har sett hästarna, men jag har ju sällan koll på vilken häst som är vilken. Nej, precis. Däremot precis. Sören så filmar vi några av Bergs tvååringar. De gick ett jobb. Det ligger på vår YouTube-kanal och Twitter. Och då står det provlopp och så står det startlista vilken häst som var vilken. Yes. Jag tittade mest på en häst som vet jag inte vad den heter. Det är Trixton som pappa och Kanaka BF som mamma. Den hade jag ett extra getöga på. Kanaka BF, ja. Bergs gamla, du vet. Ja, precis. Ja. Den som var så himla bra och var väl med i storchampionatet till mållinje mot Tamila Celeber. Mot Tamila Celeber, ja. Var ju moral liksom någon gång när Nettan Palema snubblade undan. Love you more, fastlåst in i mål som fyra. Ja, den var grym Kanaka. Gick sedan till Nurmos och till Rejo Liljendal och leverera hela vägen in. Vet du vad det var för pappa på henne? Borde jag ju veta. Men slitstark avundsingst. För det var inte Love you, det är jag ju säker på. Nej. Får oss att tänka på en Cantabol, kanske. En stor rockstjärna. Oj. Stor rockstjärna. Säg det istället. Joby Tempest.
Han som sjunger i Europe heter väl Joey Tempest. Ja, det var det som var lite udda med Kanaka. Vann sitt första lopp på Åmål. Den har jag aldrig riktigt fastnat för, den hingsten. Eller talat. Nej, det är inte många som har gjort det. Nej, men det var ju alltså den hästen du säger var jättebra. Mm, ett spännande kvallopp och lite surr där runt omkring. Innan vi vänder blad till dagens första lopp. Det är tjejkväll på Åbytravet, över 550 tjejer är välkomna till oss. Det är fullbokat lapp på den berömda luckan. Oj. Så då är frågan, Sören, vill du sitta kvar uppe i restaurangen som pressansvarig eller vill du flytta ner? Jag ser ju bäst upp i restaurangen. Vad ser du bäst? När jag sitter vid det längst upp i det vågat. Ja, men hästarna eller tjejerna? Ja, jag har nog svårt att titta på något annat än hästarna, eller tar det. Ja, Sören kommer kanske få byta plats då det inte finns plats. Jättekul att det är mycket bokat. Nordic Wellness har lopp nummer 1, Englund. Din vinnare heter? 9 före 4 har jag tänkt mig. Varför är 9 bra? Därför att han har kvalat på väldigt bra tid och Jeppson på en Dahlén-häst är ofta riktigt bra också, får dem att flytta fint. Han kvalar väl en skär där på 17,5 för ett tag sedan. Vet egentligen inte så mycket om den, men jag utgår ifrån att han är ganska bra. Så att, och sen är ju alltid Peter Untersteiners hästar farliga. Vann han inte 6 lopp igår och en galopperade som etta 100 meter före mål. Så han hade egentligen 7 vinnare, varav 6 blev riktiga vinnare då. Peter Untersteiner måndag tänker jag på, Halmstad. Mm. Så att stallformen är ju magnifik. Men det här luktar överspel. Ja, det kan det. Joke Faces från spår 4 med galopp i raden. Jag vet inte alls. Jag vet bara vad som hände i debuten. Tredje inner hängde med mer eller mindre. Nu har det varit i träningsperiod snarare vila 4 månader sedan senaste starten. Så den kan vara helt annorlunda nu. Mm. Håll koll på nummer 8, Conrads Prodigy. Mats Olsson. Mm. Robin Hood Mats, Dollar Access Mats, kallar ni vad han vill, han brukar ju ha bra hästar. Den här kommer nog smygas lite försiktigt, springa en trudelutt till slut. Sen kommer den vinna ett lopp när man inte tror den ska vinna till 8 gånger kanske. Ja, det tycker jag, jag känner igen den, det utfallet. Lopp nummer 2, Förenade Bilslopp, ett lopp för den lägsta klassen, 2640 meter. 6-10 gav Whipped Eggs nummer 4 senast, vad ger han i vinnarodds idag? Eller imorgon? Ja, han ger väl 1,50 kanske, 1,40, troligtvis lite lägre, 1,40. Vad sa debuten? Ja, han körde ju resolut bergaren, så att det var väl rätt säker vinnare. Körde bara undan till slut, det var i tidig ledning. Nej, den såg bra ut och jag tror inte den har värre motstånd, så den vinner nog igen. Den är väl klar, felfri? Ja, mycket trolig vinnare i alla fall. Sen vad vi sätter för bedömning på det vill jag kanske inte säga så. Jag brukar sällan prata om klara vinnare som står i 1,40. Det har ju inget spelvärde överhuvudtaget. Så att de ska ses de lapparna bara. Så får man se om man hittar något nytt på dem. Positivt eller kanske till och med negativt. Man har nytta av båda intrycken. Mm. Lopp 3, Smart in the Darks lopp. Det är ett treordningslopp som är klart måltrevligt, Englund. 50 Shades of Sisu. Den var du inte sådär boom shakalak nöjd med inför senaste starten. Nej, var den höjt sig i dina ögon? Sen var jag ju klart nöjd med den i värmningen, som du kanske kommer ihåg. Jag sa att den ser annorlunda ut redan nu, så att det kan vara en fin utveckling i den. Men nu ligger den ju på ett femte spår i 20 volten och ska jaga mot en bra S. Fyran när jag säger Harry River är säkert en bra S. Och sen ska den ju gå undan för det är en sån bra S som nummer 13 Tiger Face som kostar 1,5 miljoner på en auktion en gång i tiden. Och redan varit nere. Jag tror den gick 13,7 sista 1000 i debuten har jag skrivit här. Så att där måste finnas mycket fart i den. Men fyra Harry River är min första S. 13 Tiger Face värsta motbudet och 10 50 Shades of Sisu som en kul uppföljningshäst där som tredje och fjärde häst ungefär. Du brukar ju säga att bakspår på 20 meter till lägger 20 till. Det är därför jag inte säger att han kommer att slå här i river. Jag har redan lagt in där då i och med att han har bakspår i den valten. Men det där 13,7 sista 1000 i debuten var strålande bra. Det måste ha varit en rejäl kusare lamot då. Oj, jag har...
Jag har den någonstans, men jag har tyvärr inte skrivit det här. Det var väl någon som gick en tiondel fortare, om jag kan minnas rätt. Ja, det här är ett väldigt bra lopp. Ja, men det är lovande bra hästar här. Även den är nummer 14, Personal Jesus, spurtade strålande senast som tvåa. Så alltså, det kan vara en outsider i kanten den också. Mm. Den låten har vi spelat mycket på OB. En gång till. Den låten har vi spelat mycket på OB. Ja, okay. Jag tror det är Depeche Mode, om de heter så. Mm. Sankt Jörgens Parkslopp, det är V64 avdelning 1. Det är V64 som är dagens huvudspelform. Hakon von Heitabo gick över sin klass i V75 senast. Kommer ut över kort distans. Senast var det ju Emin som sa vad då? Ja, den är bra. Den vinner med en längd nästan hela tiden nu. Så att den är den enda som har 8 segrar ut av AB-hästarna. Nu var ju 2 då tagen i tysk regi tidigt i vintras, i våras. Men det är under det här kalenderåret. Så att om det är 6 segrarna är ju ändå bra på AB. Jag tror den har 6 av 11 hos Robert. Mm. Så den vinner ju mer än varannan gång och den är hela tiden på väg framåt. Och ägarteamet har ju också fint flytt. Så att, nej, jag måste sätta 1 på den. Men kommer väl att gardera med någon. Vilka jag då? Vem då? Jag ser ju att Utsello Jet är väl så snabb häst. Men den kanske inte vinner loppet på grund av det här. Den ändå har ju inte superflytt med spåren, känner jag. Menar du? Den hade ju haft spår 8 på innan Utsello Jet. Då galopperar den. Det är ju en häst som rör sig på ett sånt sätt. Så att den är väldigt gynnad av att springa ju längre in. Det är väl egentligen alla hästar. Men Utsello Jet travar sämre ju längre ut den kommer. Tycker den är svår att förstå sig på, för den kan göra bort sig när man minst anar. Sen kan han komma med en fin spurt när man också kanske minst anar. Men man tror ju ändå att han ska komma med en bra spurt. Och då har den har nog nära chans här i det här loppet. 7 för 8 säger jag. Sen kan man nog fundera på en lite större gardering också. Gomes väntar jag ju på. Har den tappat sin kapacitet då? Eller vad har hänt? Gomes menar du? Ja. Man får aldrig tänka så på nej, en bra häst. Nej, jag frågar ju. Jag vet att den är bra. Nej. 48 000 intjänat i år mot 392 förra året. Det kan bli ett sånt där litet stopp. Och så kommer de efter några starter till. Nu är den väl i en ny uppträning under hösten här. Och han gick ändå till Solvalla med den, Dan Widegren. Så att allt tyder väl på att det kommer snart någonting. Spelar den närmaste 3 starterna, det är jag väldigt svårt att tro att du ska förlora på det spelet. Den kommer att vinna någon gång där. Och den kan lika gärna vinna till 12 i odds i någon av omgångarna. Den kan vinna till 2-20 också. Kanske gör strålande bra lopp som 2-3 här. Och så är den halvfavorit, nästan storfavorit nästa gång. Men kan mycket väl vara så. Är Hakon von Heitabo en favorit man ska fälla? Ja, det beror väl på hur du tänker lite grann. Men det är nog inte helt fel. En UHS är inte fel. Men 6-an, 7-an, 8-an tycker jag är tidiga. Och kanske i en A-grupp då. Sen hur man spelar, om man spelar med US eller om man spelar med en matematisk A-grupp, det är svårt att säga. Även Untersteiners hästar är Johan och Peter, 4:an och 5:an, Waffel och Rexlane är ju inte helt borta om allt stämmer. Det är 1600 med Waffel har väl liksom någonstans en lite högre kapacitet än Rexlane. Och har mött betydligt tuffare hästar. Det är en sprintermästarfinalist här. Just precis. Det får vi inte glömma. Så att de är ändå, så tror jag Rexlen kan slå Waffel lika gånger som tvärtom. Just idag. När den ändå lever mycket på sin startsnabbhet. Mm. Nu är nummer 2 där väldigt startsnabb. Victor Rush. Att det är nästan troligt att han tar ledningen. Victor Rush tar ledningen. Och då kan du ha förstört lite grann för Rexlen. Men ryggledaren är inte så dumt heller på AB. Så att ifrån den positionen kan den utnyttja mycket av sin kapacitet. Nu har vi pratat i 7 minuter om V64-1, om 8 hästar, och vi har inte blivit något klokare. Så vi vänder blad till Albert Städservice, V64 avdelning 2 Englund. Ett lopp för ston som max har tjänat 110 000 kronor. Om man ska stå start, 325 000 ström på tillägg som får ha tjänat. På tal om det här Robert Bergs tvååringar, den här 6 bitcoin var ute i ett av de där provloppen. Mm, då såg den där på någon runt 22 600. Ja. Ja. Jo, och så vann den då när han hade springspår för ett antal starter sen på AB. Så det var ju bra när den kördes till ledningen där efter 5-600 och bara körde undan. Är det här en häst då? Jag är inte klar med det. Den kommer att göra bort sig då och då. Det är jag mera klar över. Att den är lite varannan dagare. Men den kan vinna. Det här loppet är inte värre än att den kan vinna loppet. Hur många streck ska vi ha?
Jag vill nog fläcka med alla de som står tillägg, för jag tycker de är bra inne i loppet. Fläka är ett fint uttryck. Ja, visst är det att man står och inte tänker, utan man bara slänger med dem och graderar dem inte ytterligare. Jag vill inte missa någon av dem. Cashy kanske är sådär. Bitcoin. Varför säger du att Cashy är sådär? Därför att han gör bort sig för mycket, och jag har inte sett någon stor kapacitet heller. Därför säger jag att han bara är sådär. Men den kan vinna i och med att han har spetsläge, och Peter vinner väldigt många lopp för dagen. Mystery Style nummer 5 likadant. Vinner varannan gång. Men jag försökte ju spika den där på Åby 20:e, 9:e. Det blir riktigt magplask. Riktigt magplask. Den var inte märkvärdig överhuvudtaget. Den var, jag till och med skrev halvklän i mitt program. Så att jag kommer inte att gå på den som första häst. Men jag kommer att ha med den i en mycket bred A-grupp. För den kan vinna likförbaskat på grund av att den är travsäker. Och då hör ni lite vad det är för kvalitet på loppet om man helst kan vinna om den är travsäker. De som följer JJ tycker jag har en bättre chans den här gången än de har haft tidigare. Den är bättre in i loppet. Hennes speed, den ser allt fräschare ut i steget. Och hennes speed kommer att bita precis när som helst. Så att innan jul så kommer den att ha vunnit ett lopp på. Det är min fasta övertygelse. Det är Sörens julklapp under den gröna granen. V64 avdelning. Ja, ger den åtminstone 3 starter så kommer den att vinna. V64 avdelning 3, det är Living Sea Therapy loppet. Det här kan vara omgångens bästa lopp. Ja, det är många lovande hästar. Jag säger inte emot dig. Vi har ju ett lopp med Stepping Space på Öre Company lite senare som jättebra. Men här finns det många tusen poängare om man ser så. Dessutom så har vi ju vår favorithäst här, 7 Majors Corona. Ja, jättebra. Alltså den gick 12-6 sista tusen där i en av höststarterna. Det var riktigt bra. Det är likadant där, den kommer att vinna här inom ett par starter när allt stämmer precis. Det är väldigt finast att titta på. Jag gillar den ordentligt. Sätter nästan bara plus i kanten på den hästen. Det är väldigt mycket Untersteiners i det här loppet. Vinner någon av dem loppet? Alltså som tränare? Ja, nummer 2, Don't Be Shy, kommer nog vara ett stor favorit. Och 1600 i sånt här spetsläge och Peter kör till ledningen och är nöjd med hästen. Då ska det vara en bra chans. Jag var dessutom inne på rätt så nästan på kronan i proppen där. Tar du ställning? Ja, det gör jag. Jag tror den vinner. Det finns ingen anledning att spela på något annat sätt än att minst ha den U-häst. Och det kan till och med vara en grundsäkra i omgången. Är det den bästa U-hästen i omgången, kan man säga så? Ja, det tror jag. I och med att den tar nog rätt säkert ledningen. Och nu är nummer 3 rätt startsnabb och lite het utav sig, så att det kan bli lite krångel innan det är en stabil ledning för Don't Be Shy. Men chansen är ganska stor att den är spets och slut på den hästen här. Vad hade vi på 11 Destiny sist? Lite krångligt lopp, kom ner i vinnaråret efter ett tag. Men visst var det positivt uppsnack på den? Mycket snabb gången innan, så att det finns mycket fart i hästen. Nu är läget lite krångligt, men vi får inte släppa den som outsiderchans, och den ser inte dålig ut på något sätt. Jag är nöjd med hur den har sett ut, så att jag måste hålla den rätt högt. Sen tror jag ju att nummer 6, Kantens Rose, kommer att sänka ordentligt, och den har aldrig förlorat ett travlopp, så vi vet inte. Nej, duktig amatör Thomas Blom dessutom. Har haft några bra hästar tidigare. V64-4, det är servicekiosken i Kinnas lopp. På tal om fina hästar så har vi ju 11 Lukas här. Ja, den är käck. Den är lite gammal och har kommit sent, men debuterar ju först i år. Men den går bra. Den kommer nog att slåss rätt så långt fram här. Men jag tror ju att det kan vara omgångens fynd i spelet här. Oj! Nummer 4, ser nu Gillback. Den ser strålande bra ut. Och den har just haft fjärdespår i Danmark 2 gånger. Gjort mycket fina öppningar bägge gångerna. Förra gången det var en hård körning mot bland annat Alfas Foto som gjorde Aqua Foto som gjorde comeback för Flemming där. Det var lite körning av Flemming, kört ett spets efter 500. Men det var en del trängningar, så han var tvungen att backa sig tillbaka och lägga sig bland de sista. Slutspurten var bra, och hur den har sett ut i ledningen i starten innan har varit jättebra. Så jag säger det är omgångens fynd.
Det finns inget som säger att den blir spelad till 2.20. Den kan ge hyggligt odds och jag gillar precis det jag har sett. Och den är snabb ut? Snabb ut. Fjärde spåret har sett strålande bra ut. Vågar man spika? Man kan spika om man chansar. Alltså. Vi vet ju inte riktigt hur den står sig det här gänget. Och Johan Untersteiner har kört den en gång i Danmark. Aha. Galopperade direkt med den. För han var där och körde Grand Circle med Cuba Libre Ice. Ja. Och då fick han köra denna som lånäst. Men han kom bara till första sväng tror jag. Så kom han inte längre. Men hästen har växt till sig. Ser jättebra ut som häst. Och Gildbackarna har den uppfödningen har haft några derbyhästar genom tiderna. Så att det här är definitivt ingen dålig häst. Toppinfo i V64-4. Vi vänder blad till V64-5. Knutson Rising Star Cup. Där Henna Halme och Mark Elias krigar på där uppe i toppen. Peter Sadell närmar sig nu. 15 hästar bakom bilen. Det här är V645. Det är även dagens dubbel. Vad hittar vi här då, Englund? Ja, jag tycker jag hittar en rätt stark A-grupp i nummer 8. Men av år som ju blir min första så jag än vänder det. Jag tycker det är en bra häst och den är nog inne i fin form just nu. Vann på kriteriehelgen och kommer tillbaks nu i någorlunda vettigt lopp. Sen gillar jag den här nummer 10, Bella Högård. Det är lite klassig typ faktiskt. Riktigt starka spurter. Var bland annat tvåa i derbystoet i Halle Hoppe-derbyt som det kallas i Danmark. Bakom Bikini. Den var tvåa där och det ser bra ut. Du har verkligen gått igenom ditt danska lopparkiv idag. Jag fuskar inte. Du, senast var första gången han startade i Sverige. Och då vann den lätt för på Jägersro för Peter Ingves. Till 13 gånger? Jag säger bara tack för 13 gånger när man hittar ett sånt. Jag hittade den innan. Jag tittar mycket noga på den inför den Jägersro-starten. Och hittade de här fina grejerna på den. Så det var i alla fall ett bra odds. Det var ett riktigt bra odds. Så jag säger den 8-10 i A-gruppen. Sen är det många farliga bakom här. Joy Ride Kane kan vi aldrig säga att han inte kan vinna lopp. Bella Berg har den där snabbe digital jänken, han sitter i rätt ryggar. Sen har du Mark Elias som är nummer 1, Bonne Boy. Och du har ju nummer 2, Claes där med Vici och Bianco. Så att det är farligast där allihopa. Ja, men det är ju toppinfo på Bella. Ja, ja absolut, absolut. Jo, men det är jätteroligt. Den ska i alla fall vara med. Den ska spela som den här AS i loppet tycker jag. Vilken dansk dag det kan bli du. Ja, men de gillar nog hösten också när de vet att de har gjort sina lopp i Danmark. Nu vill de känna de där sista kronorna innan nyår. Innan sista månaderna, nu när de inte har derbyhelgen och allt detta. Och Grand Circle och allt vad de har i Danmark. V64 avdelning 6, dagens dubbel avdelning 2. Det kunde varit ett dagens dubbellopp på Romme eller Skellefteå eller något sånt där. Nu är det ett V64-lopp på Åby. Men så hög kvalitet har det. Ja, det har det absolut. Jag gillar loppet. Det är 4-5 hästar som vi säger håller bra V75-klass. Sen ska de vara i form också. Det kanske fattas något på någon där. Så att det kan vara en spets- och slutvinnare som gäller här. Jag tycker det ser riktigt bra ut för nummer 3, Stepping Spaceboy. Jag tror inte den missar ledningen i det här gänget. Och då är den, kommer den att leda mycket, mycket länge. Så den blir min tips. Hur ska man tänka på sådana som lyckas så sällan då? När den har jättebra lopp. Och då, det kan bli hans lopp helt enkelt. Och Stefan kommer att sätta den i spetsen här. Kommer alltså från en sent fritt mot Dear Prins. Dear Friend. Friend till Dear Friend i V75 senast. Så att den har formen med sig också. Och vi har väntat på den lite grann i V75 på slutet. Det är bra att starta varenda gång. Men ingen spets. Har vi inte något sånt där nu, klassiskt Jägersro-provlopp på Olle Rolls? Jo, det är 14-7, 14-8, 1600. Håller nog på och tränar upp sig ordentligt nu. Den kommer att gå bra den också. Så om du lägger in den i den där gruppen jag sa, spelar den ett par gånger så kommer du vinna innan nyår. Och det är nog Olle Rolls i den gruppen också. Avdelningen att jag sett klassiskt Jägersro-provlopp är att Jäger kör provlopp 1640 auto. Hästarna kommer ofta ut där, går rätt så bra tider, sen vinner de aldrig. Nej, alltså det är min åsikt. Du kanske lägger
för mycket fakta vid tiden de har gått. Jo, men man hör ju ofta intryck, och det är ett snabbt, ja, precis, en snabb tid och sådär. Ja, och så ja. Tror man att de ska springa ungefär lika fort i det här loppet. Och det gör ja, de men sådär. Det gör de ju inte naturligtvis. Det är lång distans. Vi har inte ens nämnt hästar som McDragan. Det är strålande bra. Mr. Lindy. Mr. Lindy är en bra platshäst. Bra platshäst. Melby Drake, en stark och rejäl drake. Den såg jag på 16-2600 meter och fick lite feeling att den här vinner nog när den kommer ut efter lite paus. Men nu möter den kanske lite för bra hästar för det. Ja, det är frågan om var den hamnar. För jag sätter ju Stepping Spaceboy i spetsen i det här loppet. Jag tror den klarar McDragan i starten. Den är 1-3 där. Jag tror det ska passa Stepping Spaceboy väldigt bra. Och sen får vi se hur bra Olle Roll ser. Och vi har även en formhäst i nummer 9. Thunder Peak som gick mycket starkt bakom Vincent Ass där på Jägers senaste starten. Stark tvåa där. Nu har vi gått igenom V64, Sören. Ja. Du pratar om U-hästar och hit och dit. De två bästa spikarna. Don't Be Shy, och sen är ju spelmässigt nummer ser nu Gillback väldigt rolig, för att den ligger mycket bra till i det här loppet. Fick precis det spåret den ska ha. Kommer att laddas med Johan i sulken. Troligtvis till spets, och då är nog halva loppet vunnet. Ja. Det är nog två riktigt roliga spel. Lopp 10 är Stena Danica-loppet. Stena Line som tar den till kontinenten. Och då kan man undra, Sören, vilken nationalsång skulle man spelat? Spelar man efter det här loppet, om man skulle spelat en efter hästens uppfödare? Jesus, ja, det blir nog inte lätt, men... Jag tror nog att Bergan vinner med den där Eklat d'Orangeval. Le Marseillais då? Ja, det blir det ju i så fall. Då blir det fransk nationalsång. Men nu ska vi väl inte spela nationalsång den torsdag kväll. Men jag förstår din tanke. Det var en tv-koppling med Stena Line som tar den till kontinenten. Absolut, det var inget fel i det. Du har tänkt ytterligare, det hör jag. Jag tyckte den var fantastiskt bra 10 augusti på där Eklat d'Orangeval. På första 1600 loppet. Och gör den något liknande så kommer den nog vinna det här loppet. Ja, jag har den som rätt så klar vinnare. Känns det som ett lill plus att Robert kör den själv? Nu är det dags igen. Han har inte kört den sedan han vann med den. Dessutom galopperar den 500 kvar när han har kört sig till dödens senast på Axvalla. Den såg farlig ut, så ut som en vinnare när den galopperar där. Så jag tror den är i riktigt fin form, och ja, det är dags igen helt enkelt. Då vänder vi blad till V3 avdelning 3. Lindholmen eventslopp, det 11:e och avslutande loppet på Åbytravet. Ja, här är ett svårt lopp. Riktigt svårt. Jag tror ju att nummer 8, Kinnaman, är den som tjänar mest pengar. Det är inte svårt att tänka i de banorna. För jag tror det är den enda som har riktigt stor framtid utav dem. Och då har den en stor framtid? Då kan jag stå eller hyggligt bra framtid i alla fall. Så det är kanske som tjänar en 200-250 000 några år nu när den kommer igång ordentligt. Jag tror ju att det är så pass bra häst. Det är inte ägarens bästa häst i alla fall. Nej, det blir med det nu igen. Han äger Illuminati. Åh, herregud, ja, det är det ju naturligtvis. Illuminati är ju strålande bra. Ja, men det var den ägaren, va? Ja. Du har nog fasen rätt där. Ja, det har jag. Ett väldigt svårt lopp, det sista loppet. Ja. Men man kan ju tänka på U-hästar även i V3-spel. I och med att ett kombinationsspel då, så kan man alltid tänka på U-hästar om man vill. Man kan spela med dem grundsäkra också. Det är inget fel i det. Det är hur man gör det. Jag tycker loppet är jättesvårt. Det är enda rubrik jag kan sätta. Mm. Det finns inte mycket att gå på just i dagsläget. Nej, jag håller en tumme för 12 Fury Scoop, Kalle Stolz. Quares du känner, 3-åring som har tjänat över 110 000 i år. Med de orden så avslutar vi genomgången av samtliga 11 lopp på Åbytravet den 15 oktober. Då, Englund, då är det dags för att sammanfatta de tre bästa spelen. Vi ska först gå igenom vad vi sa förra veckan. Då var Duconio. Lite kul test. Jag visste ju att han mötte två som var bättre, men det var ändå kul att spela den, så att de fick väl med sig den rubriken. Han gick väl 11,5 i andra spår. 11,6 tror jag. Den visar bra form, men de andra var något bättre. Jag tror ingen har fattat hur bra Promo Kemp är. Allvarligt tror jag till och med Berg var överraskad att det var här bra. Den är jättebra. Alltså, den gick en tiondel från Muscle Hustles spannrekord. En tiondel. Och den startar på Bjerke på lördag? Ja, det gör den i V75 med Björn Goop, tror jag. Banker?
Det är alltså spik på norska. Leo. Ja, vann. Var dagens näst bästa? Den var fin. Han körde undan i ledningen. Det så var som ju en typisk sån Mickey J-häst också. Ja, sätt den där och så. Han gillar det där. Han fixar det. Han är säker. Och så Illuminati. Ja, den var ju bara strålande bra. Satt ju till och med för att stärka det ytterligare så satte den svensk rekord över 3 varv. Så att det, för 4-åringar. Så att det var ju strålande bra. Mm. Den kom ur sin Sant Ledger-start på ett mycket bra sätt. 2 av 3 i alla fall. Och den där var ju, det var ju en bra plats. Den blev 3. Men det var jag lyxa lite grann. Jag sa ju till alla att de andra 2 är bättre. Ja. Men den har bästa spåret. Det kan bli någonting. 2 av 3 jättebra, Sören. Veckan innan hade vi 0 av 3. Jag vill inte missa om den skulle vinna. Men ja, 11 av 6 var bra ändå. Mycket, mycket bra. Nu då, 15 december, V64 gäller. Dagens tredje bästa spel, ett bra spel, hittar vi i... Vi slänger oss över, ser nu Gillback där. Det blir väldigt intressant i och med att han fick det spåret. Johan trycker den troligen till ledningen och kommer han dit så är halva loppet vunnit, säger jag. Jag tycker den jättefinast kommer från en litet uppfödare, men det ser bra ut. De har haft ett par derbyvinnare under de sista 10-15 åren. Så att det är ingen dum stam och ingen dum typ alls. V64-4, häst nummer 4, alltså enkelt att komma ihåg. Ett mycket bra spel. Det är dagens näst bästa spel. Vi snackar vinnarspel. Vi hittar det i V64 avdelning 6. Jag räknar med spets på Stepping Spaceball och då är han väldigt rolig, för den kommer nog inte att vara jättespelad, utan det kommer att vara lika mycket spel på ett par tre till i loppet. Så att Det är dags för Stepping Spaceball, tror jag. Dagens bästa spel, ett görbra spel, hittar vi V64 3, nummer 2. Don't be shy, den drar till ledningen för Peter där. Och Peter Stallform är suverän, så jag tror han grejer det här. Fin sprinter i spets, säger jag, och fin häst helt enkelt. Jag tror den kommer att gå långt. Bra in i loppet, bra... Allt hur man kör loppet i barnkorre, så ser man att det är spets rätt tidigt, och då ska det vara en jättebra chans. Är du en man som kör lopp i barnkorre? Det är lätt att uttrycka sig på det viset. Så fort jag ser på ett travlopp och det är kända hästar, så tänker jag lite grann som vad som ska hända. Då kan jag lägga rubriken kör det i barnkorre. Sen sitter jag ju inte som en tok hemma och tänker den där. Nej, absolut inte. Det kommer via ryggmärgen. Vart kommer badkarsbenämningen ifrån? Oh. Vad kallar du det innan du började kalla det för badkaret? Loppanalys helt enkelt. Ja, det är ett bättre ord egentligen. Ja, det är det ju. Men detta är så lätt att förstå. Då tänker man ju att... Vadå, kört i badkaret? Att man har tänkt sig... Att du sitter där med 2 gummianker och så styr de fram och tillbaka som vore en travhäst. Man behöver inte tänka så billigt. Man kan tänka hur man vill. Glöm inte... Man har gått igenom loppet i alla fall. Glöm inte att i dagens dubbel 1, V645, är nummer 10. Bella Höjgård, också i världen. Liten, absolut. Den ska vara A-häst, alltså. Den ska vara 1-2-3 rankad. Fina meriter fram till nu. Och så var den ju nere och vann på Jäger, så den var riktigt bra. Har även en start i i Norge faktiskt. Då den blev 4 i ett hårt gäng, men satt där på innerspår. Så hade nog lite svårt att komma loss. Jag tror inte den var sämre kapacitet än de som var före i mål. Ja, spännande så i alla fall. Vi avslutar med att puffa lite för vår V75 som vi kör den 15 december. Då ska vi ha uppersittarkväll i Pegasus. Jag och Sören kommer vara som... Ja, det har du rätt. Arne Weise och Benjamin Syscha. Oj då. Och lite det till. Det kommer vara livemusik om allt går som det ska. Fina jullåtar framförs på piano. Dessutom kommer vi ha tomte godisutdelning till barn om de lämnar in en önskelista eller något dylikt. Ja, en jäkla toppenkväll i alla fall. Ja, men det är kväll. Det är vi, det är ju slutar ju väl, när slutar vi? 75? Kvart i sju. Ja, men lopp 12 också. Ja, det har du rätt i. Ja, ja. Det är ju mörkt och lite sådär också. Lite men så är det ju. Nej, men det kan hålla att det är kväll. Då säger vi hej då, Sören. Det gör vi. Hej då. Hej.